er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det onsdag den 17 oktober och klockan är 9:15. Idag är planerna som så att nu ska jag alldeles strax bege mig in till stan för ett läkarbesök. Och efter det så ska jag förmodligen träffa Emma på en lunch. Det var jättelänge sedan jag träffade henne, så det ska bli supermysigt. Sen så ska jag till Rusta och köpa lite ramar, för idag, eller rätt sagt igår, så kom det med posten några posters som jag har beställt, som vi ska ha över soffan här. Det är ju som sagt väldigt tomt här just nu och jag har ju varit lite kluven till vad jag vill ha där och så vidare, men nu har jag äntligen beställt. Och jag tänkte att ni ska få följa med idag när vi fixar och donar lite här i vardagsrummet. Jag har även tänkt att byta gardiner, tror jag. Jag är inte riktigt helt hundra med dem. Så jag tror jag ska byta gardiner också för att få ett annat ljusinsläpp. Så jag tror det kan göra jättemycket. Men nu måste jag skynda mig lite. Och springa ner till bilen. Men ni får hänga med idag, så får ni se hur det blir. Jag tänkte att jag kunde visa min outfit lite snabbt här i hissen. Jag har på mig en polotröja från Zara, en jacka från H&M, byxor från Zara, skor Nelly. Så, nu har vi, jag har mött upp Emma efter att ha varit hos läkaren. Och vi har satt oss på Capiro, vårt favoritställe så att säga. Vi sitter här varje gång vi väljer någonstans att käka lunch. Så här är vår lunch. Vi tog en varsin sallad. De brukar se ungefär likadana ut. Så yes, nu ska vi äta upp det här och sen får vi se vad vi hittar på. Just nu är vi inne på Lagunda 57 och jag hittade den här jackan som jag typ dör för. Fy fan vad snygg. Det gör inget. Så här fanns det en, alltså då med jeans, eller en som är typ så här, vad ska man säga, mocka, eller typ manchester. Det är med manchester, tror jag. Med manchester, va? 400 spänn för den här. Alltså oh my god. Den här var skitsnygg. Jag ska ha den här. Alltså jag skojar inte. Så. Nu är vi inne på Rusta och ska köpa ramar som jag pratade om tidigare. Vi har släppt in en liten snabbspålag under 52 för att det ligger så pass i närheten. Men nu är vi inne här på Rusta och ska köpa ramar. Och det är 50x70 posters som jag har köpt. Så jag tänkte tre sådana. Sen är frågan om jag ska ha en guld eller svart ram. Uppsala! För att jag har en liten poster som är 30x40 också. Och då frågar jag, ska vi ha en guldram eller ska vi ha en svart? Om de ska matcha med dem där eller ska vi ha en guld? Alltså, det skärs inte om det är guld. Nej, för grejen, vi har ju lite gulddetaljer, så det är det jag tänker. Det men jag gillar. 50% på alla ramar. Recommend. Så eller så? Tycker jag. Nej, gud. Och ju vad hände? Jag är fan på rösten. Ska köpa ramar. Den är 49. Jag vill ha den här i köpjacka. Så, här. Där. Sen ska vi ha en kruka här. Mm. Och sen kanske något lite ljus. Den jag tänkte ha i köpjacka. Typ så här. Det är lite panik när den här står i badrummet. Jo, men precis. Typ så här. Men man kan inte ha... Den där, korgen. Nej, det är riktigt vad man har, så vattnet, då kommer det bli så här. Men kolla om man krukar här då. Ja, men krukan är typ så här stor. Jaha, men det måste gå på Ikea. Nej, de har inte det på Ikea. Va? Nej, jag hade köpt den, men det är fel storlek. Så där hörni, nu har jag precis kommit hem. Det blev lite shopping och de där ramarna som du såg, som jag handlade på Rusta. Och det var så jäkla bra, för det var halva priset på alla ramar. Så det var skitbra.
Så nu ska jag börja förbereda lite med postersna och sätta in dem i ramarna. Och sen ska jag vänta på pappa för han ska hjälpa mig att sätta upp dem. Så tror jag att det kommer bli skitbra. För just nu känns det som att det är väldigt tomt. Och sen ska jag nog förmodligen byta gardiner. För de känns inte riktigt helt hundra. Så om ni ser här. Så ser ni att det är väldigt tomt liksom precis över soffan. Och det är där jag har tänkt att sätta upp de här tre tavlorna. Så jag tror det kan bli skitbra. Men jag tycker helt enkelt att vi börjar sätta igång och sätta in posterna i ramarna. Så nu tänkte jag att ni ska få öppna de här tillsammans med mig. Och jag är så jävla taggad. Fan vad kul! Som sagt, tre där bakom mig och så ska vi ha en där bredvid tvn, en guldram. Okej. Kan man ha sönder de här? Oh my god. Fan vad snyggt! Okej, då har vi en här. En sån här Uppsala posters som ni säkert har sett förut. Den ska jag då ha i guldiga ramen som ska sitta bredvid tvn. Sen så har vi ett svart enkelt motiv som ser ut så, som ska sitta i en av svarta ramarna. Nästa motiv, allt har jag liksom tagit så att det går liksom i samma färg och lite så samma mönster, att det ska liksom ha en mening där som hänger ihop. Nästa grej har vi två, jag ska se, svarta damer. Skitball. Och sista är denna post. Så jag tänker då att de här tre ska sitta bredvid varandra i svarta ramar. Och som ni ser så går allt i typ så här svartvitt. Precis som jag har liksom inrett lägenheten med. Det är svart soffa, vitt på väggarna och så vidare. Och sen så tror jag också att det är jäkligt bra att välja svartvitt. Just för att jag tror det är inte så, alltså det är inte svårt att, vad säger man? Det är lätt att ha länge liksom, man tröttnar inte så fort på det. Så, nu ska vi sätta in de här i ramarna. Alltså gud, jag är så taggad på det här. Oh my god. Och när jag började öppna de här ramarna, för nu har jag förberett det. Så insåg jag att det var en sån här. Alltså den här vita. Och det vill jag ju inte ha. Men man kunde ta bort den, så tack gode gud för det. Jag vet inte, man kanske ska ta bort den, kanske meningen. Men jag vet, vissa ramar ska man ju ha så här liksom inramningsgrej. Men det vill vi inte ha. Någon tänker som jag alltså. Vänta, ni ska få tillbaka. Jag ska fan borra. Åh herregud vad mycket det blev här. Hallå? Först är det här nu. Okej. Fett fint. Sätter vi på den här. Lilla gren. Ska bara se om vi sätter den här rätt. Det är hennes huvud. Nu ska den sätta så här. Okej. Okay. Jag ska fortsätta nu och sätta i alla ramar. Så ska ni få se resultatet sen. Så, nu är vi äntligen klara. Och... rosta mer eller? Så, nu är vi äntligen klara med vardagsrummet. Evin, sluta! Det blev superfint och ni ska få se. Nu känns det typ som att vardagsrummet är typ färdigt. För nu har vi fått upp det vi vill få upp på väggarna och sådär. Sen kanske man lägger till någon mer detalj senare. Men nu känns det som att vardagsrummet är typ klart. Så, jag tänkte visa er hur det blev. Först och främst så blev det denna fina Uppsala-tavla med en guldram som vi köpte då på Rusta. Så den fick matcha där bredvid tvn. Nu är vi som sagt inte riktigt klara här. Nu kanske jag sa fel att vi var klara med vardagsrummet. Men de här, jag stömmer som attan på dem där. Så de där måste bort. Och ja, alla Edvins PlayStation-grejer här. Fint. Men i alla fall, tavlan fick sin plats där precis bredvid balkongdörren, matcha lite med
den fina ljusstaken. Och så har vi vår fula, vad det nu heter, tv-grej bakom. Men ja, så den fick bo där. Blev skitbra tillsammans med tvn och lilla palmen. Sen så här vid fönstret så bytte jag faktiskt gardiner. Det kändes inte helt hundra med de där gardinerna vi hade. Dels att de var för korta, nu är de lite för långa. Men hellre det. Så nya vita, det blev mycket fräschare med ljusinsläpp. Sen så står blommorna fortfarande kvar där. Och den lilla guldiga apan. Och där bytte jag faktiskt till gråa ljus. Tidigare har vi haft vita, så jag tyckte det blev jättefint där. Så blev resultatet där med tavlorna. Jag tycker det blev väldigt snyggt att matcha dels motiven och ramarna tillsammans med soffan. Och sen alla färgglada kuddar. Så jag tycker det blev skitsnyggt. Så ser det väl ut i helhet. Och som sagt, det gjorde ju så himla mycket att få upp de där tavlorna på väggen. För det kändes tomt innan. Och nu känns det som sagt att det... pusselbiten som fattades är nu ditlagd. Så ja, det blev väldigt bra. Sen som sagt var ju vi och kikade lite på lager 157 som ni fick se. Och jag tänkte visa er vad jag fick med mig därifrån. Då var vi alltså in där innan vi åkte till Rusta. För lager 157, det känns som att man typ aldrig kommer dit. För att det ligger liksom ja, utanför stan. Det jag fick med mig, som jag visade också där inne på, eller inne i affären, var denna jacka. Och alltså den här är så sinnessjukt snygg. Och den kostade inte mer än 400 tror jag. Så här ser den på. Så här ser den ut när den sitter på. Och jag tycker den är skitsnygg. Den är som sagt då i jeans. Och sen så är det som något ludd innanför. Så man kan ha den liksom på hösten och vintern. Så den här är verkligen ett så jävla bra köp. Alltså det här är typ mitt bästa köp på länge. Och den är skitsnygg. Den är helt klart värd pengarna. Man kan lätt ha den nu när det börjar bli lite kallt ute. Och jag provade som sagt med en stickad polotröja under. Så det får man också i liksom utan problem. Eller om man bara vill ha en t-shirt. Och den fanns också i Manchester. Och ni som har kollat på mina videos tidigare vet att jag älskar Manchester. Men den här föll mig ändå mer i smaken än vad den andra gjorde. Sen fick jag faktiskt med mig en sak till. Och det var den här kjolen. Som är liksom lite, hur ska man säga, inte ribbad. Men ni förstår, det är liksom, den är inte helt slät och den är liksom väck. Ganska lång, går ner för knäna. Ja, jag vet inte. Alltså, nu har det ju varit så otroligt bra dagar här i oktober. Där det är så pass varmt som man faktiskt kan gå i kjol. Kanske strumpbyxor under. Men ja, så den blev det också. Jag är skitnöjd över köpen och den kostar inte mer än 150 kronor tror jag. Yes. Så ja, 550 ungefär sammanlagt blev det för de två grejerna. Så det är... helt klart värt. Men ja, nu har ni som sagt fått en liten inblick av hur det ser ut nu i vardagsrummet. Och jag är fortfarande jättenöjd. Och nu ska väl jag som sagt laga lite mat till oss. Och sen så får vi helt enkelt se vad som händer. Klockan strax efter 7. Och vi har precis käkat som ni såg. Så satt jag själv och kollade på YouTube. För att Edwin tog en liten tupplur efter jobbet. Så att han får äta lite senare.
Men, ja, här är jag tillbaka med min ansiktsmask. Jag vet inte fan om jag har gjort rätt. Men sist jag gjorde en sån här mask, då hade jag den här hela ansiktet. Men jag vet inte, jag har typ sett folk som har bara på de här liksom partierna. Men jag vet inte om jag har gjort rätt. Min näsan, varför har jag tagit under näsan? Alltså, de här maskarna luktar fan starkt. Jag vet inte om jag som är känslig, men de här luktar typ starkt. Men det kanske de ska för att de ska vara så här effektiva. Jag vet inte. Jag kallar mig snyggve. Ah, ja, det här får sitta på nu i alla fall. Nu har jag lagt på de här partierna. Som de ska ha den här jävla masken på. Jag vet inte ens om jag gjort rätt, men vi säger så. Ja, vi har i alla fall ätit lite nu och jag ska slå mig ner med en ansiktsmask. Och börja redigera den här videon. Så jag hoppas att den kommer ut ikväll. Annars så ska jag väl bara så här fortsätta mysa. Invänta Paradise Hotel. Det är väl onsdag idag, va? Ja, precis. Så då är det ju parceremoni. Så då är det någon som åker. Det är allt spännande. Och sen kolla igen YouTube. Det är en massa så här klipp som jag har missat. Och det är, alltså, det är så kul när man har så här många YouTube-klipp som man har missat från sina favoriter som man inte har kollat, och så får man kolla i kapp och så har man jättemånga att kolla och så kan man så här ta fram lite glass och bara sitta och njuta. Alltså det gör jag alla dagar i veckan framför att kolla på en serie. För jag vet inte, serie, alltså jag pallar inte kolla på serie. Det känns som de aldrig tar slut liksom. Jag vet inte, det kanske är jag som inte har tålamod. Men hur som helst, tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Ni får gärna lägga en kommentar om hur ni tyckte det blev i vardagsrummet. Jag är i alla fall skitnöjd. Och är verkligen så glad att jag beställde dessa posters och ramar och allting. Så ja, tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla och prenumerera, så ses vi i nästa video. Puss och hej!